Vi återser Annika har mycket hänt i hennes liv. Hon har fått hundratals brev och många av brevskrivarna har blivit hennes vänner. Genom brev som jag har fått så tror jag igen att jag har kanske en chans. Att jag är en människa. Och att alla dömer inte mig. Men att jag... Har du fått bättre självförtroende? Ja, jag tror på mig själv lite bättre nu. Hon hoppas förstås på att myndigheterna ska låta henne flytta till ett svenskt fängelse, om än det dröjer något år. Om du skulle få flytta över till Sverige, vad är det första du skulle vilja göra när du kommer hem? Gå på bakeri och äta prinsesstårta. Jag älskar prinsesstårta. Kommer du ihåg det från när du var liten? Ja.